Nu får ni applådera. Tack, tack. Säga några ord, ja. Det här är en viktig tävling för oss. Skolmästerskapen, det är här framtiden för vår bransch finns. Vi brukar prata om att personalen är vår viktigaste resurs i branschen. Och det här, de här bagarna, det är de som kommer stå för alla framgångar i vår bransch framöver. Vi har en tradition att vinna både EM och VM med våra bagare. Så att om de här får några år till på sig, då kommer vi se dem här på internationella scenen också. Vi kommer börja nu med på tredje placeringen. Kommer inte bli någon motivering. Men ni vill kanske veta redan nu. Så på tredje plats kommer Ester Mosessons gymnasium, Göteborg. Gymnasiet Borlänge. Och innan vi går över till första priset så vill jag ha upp Rebecca och Julia från Ester Mosessons gymnasium. De vann förra året och de ska lämna över vandringspokalen. Ja, de får en applåd. Man har gjort så mycket idag, ja, men... De som vinner sen, de kommer också få en kurs med Sveriges bagarkontor för hela klassen. Men jag ska låta Pernilla läsa upp en motivering och sen säga vilken som vann. Mästerskapen 2020. Årets vinnare har visat upp en bredd i sina kunskaper och har haft en hög och jämn nivå i både smaker och kreativ utformning av bullar, bröd och tårtor. Vinnare av skolmästerskapen 2020 är... Jenny Nyström, skolan från Kalmar! Alla har gjort ett fantastiskt bra jobb. Det var väldigt, väldigt jämnt. Det var därför vi var sena med prisutdelningen. Det var några poäng det skilde sig åt. Och det var inte bara i toppen, utan hela tävlingen har varit väldigt, väldigt jämnt. Jag tycker att vi är alla en jätte applåd för de var fantastiskt duktiga. Skolmästerskapet 2020 är över. Imorgon så har vi SM för unga bagare. Det är nästa steg efter den här tävlingen. Och under tiden så bedömer juryn årets bagare på andra sidan här torget. Och sen lite senare så kommer två till att börja förbereda sin tävlingsdag för imorgon på årets bagare. Så titta runt och... Njut av sakerna som ligger på borden. Ni får inte smaka, utan ni får bara titta på det. Så kommer vi lite senare, framförallt imorgon.